heavy rain in Florida. Är det inte kul att köra bil i? Nej, det är inte jätteroligt. Det är mycket regn ute. Jag ser faktiskt att bilen är framför den. Nej, det kommer inte. Nej. I Florida, herregud. Men, när vattnet är ute så kommer push. Yes. Sen är det borta här på minuter. Ja. Det regnar helt det här, men det är väldigt mycket värme också. Jag tänkte i alla fall inse att det inte bara sol och varma stränder. Men nej, så här att det är ungefär lika varmt ute fast det regnar. Så att det är inte kallt utan det, tror jag. Nej, nej, så ni, även om det regnar här så är det fortfarande varmare än när man säger det. Bara gjorde det. Hej!